flyger in i främmande år. Jag vistades som människa på jorden. Jag ingenting, platt intet förstår, trots att jag är hemma i texten och orden. Erik Björksten och jag, Amanda Arnborg, vi har tillsammans tonsatt Moa och Harry Martinsson-dikter. Detta har mynnat ut i en rad inspelningar som vi kommer släppa på skiva. Och vi ser jättemycket fram att komma ut och spela dessa för er. Ses i etan.